Då är det dags för ett nytt avsnitt av LaxTon tillbaka. Mm. Och vi får väl säga tack för förra veckan. Alla fina kommentarer. Och det verkar som att ni uppskattar det här konceptet. Mm. Vilket är superkul, för det här är efterfrågat. Ja, definitivt. Och många vill ju veta hur kändes det. Jag vill veta mer. Hur var det? Hur mådde Tony? Hur mådde Niklas och allt det här? Och vi kommer sakta men säkert gå igenom det mesta. Mm. Och som vanligt, prenumerera inte på kanalen. Gör gärna det. Bocka in här ringklockan som inte missar någonting. Eller bara tryck på prenumerera. Ja. Gör det. Det kanske blir automatiskt. Hoppas det. Jag tror YouTube utvecklats och har gjort så. Ja, det kanske har gått framåt i tiden här. Så gör gärna det. Det uppskattar vi jättemycket. Och fortsätt gärna kommentera, hörni, på våra utredningar som ligger ute på YouTube. För kanske är det just din kommentar och det du upptäcker som vi tar med i LaxTon tillbaka. Då. Och precis. Och det är som vi tycker är så jävla häftigt med det här. För att vi lägger ut en utredning en gång i månaden som alla kan se. Som ni kan sitta och analysera, ni kan titta om igen. Ni kanske hittar något unikt och säger, men vänta nu grabbar, här har ni missat någonting. Skriv i tidskoden och säger vart vi ska titta. Så kanske vi kollar på det i det här programmet. Men vi kommer definitivt titta på det personligen om inte annat. Mm, verkligen. Men vad säger du, ska vi kicka igång det här avsnittet? Och det här är en lite speciell utredning. Vi är ju uppe i Norrland. Mm. Och vi valde att kalla den här utredningen för Monstret under sängen. Men jag tänker så här innan faktiskt, vi går dit. Jag tycker vi ska berätta lite grann hur känslan var, vad vi hade att möta där uppe. Mm. För att när vi kommer upp dit så har ju en familj hört av sig och säger att det händer väldigt konstiga saker i det här huset. Men det är ju inte bara det, de har ju tre byggnader där. De har en lada, de har ett äldre hus som är lite fallfärdigt som håller på och fixar. Men sen är det själva huvudbyggnaden där de bor i. I det här så är det en liten pojke som har sitt lilla rum. Han får till sig meddelande om någonting som pratar till honom när han ska sova. Och när han vaknar på morgonen så är han då, vad ska man säga, inte aggressiv, men han säger fula ord. Ja. Som han har fått lära sig då under natten av den här energin. Som vi då tror är under sängen just nu. För det är där vi får alla utslag. Mm. Mm. Mycket kommer ju att kretsa kring köket och det här rummet kring den här utredningen. Där har vi namnet Monstret under sängen. Mm. Och är det så att du har missat den här utredningen så kan vi säga att den finns ju på vår YouTube-kanal. Sök bara på Monstret under sängen så kan du se hela utredningen. Men nu kommer vi som sagt, vi dyker in i några kommentarer bara för att se. Är det någonting speciellt som ni har upptäckt? Finns det någon naturlig förklaring till det? Eller är det något paranormalt som vi kanske till och med har missat? Mm. Nej, men då, jag tycker vi kör. Mm. Ska vi rulla första kommentaren och det är från Elin Eriksson 5164. Och då skriver hon så här, cirka 20.05 samtidigt som orden orb kommer upp så rör sig duschdraperiet på vänster sida när man ser det övervaket. Spännande. Mm. Ska vi kika på den, på det klippet? Ja, vi kollar på det. Ska vi se här vad vi har att jobba med. Ja, här just det. Det är duschen, ja, draperiet. Mm. Och vänster sida. Vi har alltså den här sidan. Nu har inte jag gått in ännu, va? Jag tror inte jag är på insidan. Svårt att säga. Jag kommer inte riktigt ihåg, men vi tittar på det så ser vi. Ja, titta. Där ja. Det rör sig lite grann. Ja. Och så stim och ånga. Ja, men det är ju bra fångat. Nu kan inte jag svara på om jag är på insidan eller... Jag kommer inte riktigt ihåg. Mm. Undrar var vi är i... precis, vi gjorde ju ett test att ja. Du gick in. För det var ju så att familjen upplevde att man står och duschar. Att det känns som att någon står bakom draperiet och slår in draperiet med en väldig kraft. Och det är det vi försöker. Det är det vi vill ha här. Mm. Och det som är så här, det, jag står ju på baksidan här. Det kan också vara att jag slår på kranen, att jag förflyttar mig där inne. Väldigt svårt att säga om det är paranormalt inte, men det är bra fångat, bra spottat, väldigt bra spottat. Mm. För om man tänker så här, vi är ju där för att se den stora effekten av slaget på draperiet. Ja. Det vi får är lite rörelser, händer lite grann när jag står där själv där inne. Men ja, den är trixig. Hade det varit så att vi inte var där Nej. Och det här draperiet börjar, det hade varit väldigt speciellt. Ja, och man kanske hade, som du sa Niklas, vi var ju ute efter det här hårda slaget. Mm. Att det är verkligen riktigt, ja, som att någon slår en hand in när man står och duschar. Att det blir ett sånt slag utifrån och in. Det fick vi ju inte. Men visst, det var en rörelse där, men det är svårt som sagt att säga om det är av en naturlig orsak. För att som sagt, du kanske rör dig inne, vatten går igång. Ja. Det kanske blir någon form av värmeånga som gör att ja, men det kan ju fluktuera när det är kallt och varmt. Precis. Men bra observerat där, får vi ändå säga. Japp.
Väldigt bra. Fortsätt göra så här. Skriv ner minsta lilla grej. Det kunde ju också varit att det kommer en orb som åker in i draperiet och draperiet reagerar. Så vi har en fysisk, ett ljuskloss som gör en effekt på draperiet. Det hade varit riktigt häftigt. Och det letar vi ofta efter. Att det är två komponenter. Att det är en orb och så händer ett fenomen, att instrument eller att någonting, som i det här fallet kanske att det blir en rörelse på något av de föremålen som är. Men svårt att säga just i det där klippet. Men tack ändå för den kommentaren. Ja, absolut. Ska vi rulla nästa kommentar? Nu gör det. 29. Vi har då user OX8XL4IO9X. Ja, ni ser vad det står. Jag tänker inte uttala mer än user där. Skriver 29.38 in i filmen, så är det väl inget EVP som spelas in. Det är väl Niklas som säger kannor. Mm-hmm. Ja, och då ska vi nog lyssna på det här. Just det. Nu tar vi på lurar också så vi kan höra vad som sägs. 29.38 så tror man att det inte är TVP utan att det är du som säger kannor. Då tar vi och tittar och lyssnar på det. Där kommer det. Kan du flytta på en kepa som hänger här på väggen då? Nej, det här är inte jag. Det här är ett EVP faktiskt. Wow, ja. Alltså tittar man på din, du säger ju inte kannor i alla fall. Nej, precis. Jag spolar tillbaka lite grann. Nu ser jag. Titta på min mun. Jag blöter mina läppar. Jag säger ingenting. Ser du här? För den här vet jag att den här satt jag och tittade igenom. Ja. Väldigt, väldigt mycket. Men jag tänker, varför ska du säga kannor? Men lyssna på brytningen här. Det är lite mer finska än vad jag har. Hör du det? Ja, och låter som en äldre gubbe typ. Ja. Du är ju gammal, men inte så gammal. Så här, kannor. Nu, precis, och i den här så är det du, jag och Johan. Ja. Och Johan har inte den dialekten, jag har inte riktigt den dialekten heller. Men det är kannor. Alltså den... Vi lyssnar igen. Mm. Vi tar den en gång till, den kommer i repris. Nej, där är ju... Nej, det är inte du, det kan jag... din dialekt är det, och jag ser att du rör inte... munnen ens på det sättet. Du fuktar läpparna, det ser jag, men ja, inte... Precis. Och säger jag något? Jag ska bara kolla på mig nu. Nej. Och det kommer med en finsk brytning. Ja. Hör du det? Ja. Nästan som kannor. Kannor, och det är därför jag tog med det här, för jag insåg att det här är inte jag som säger det här. Nej. För ni ser att jag håller på blöta, jag har väldigt torra läppar, så ofta säger man min tunga håller på blöta mina läppar i utredningen, att jag har den utanför munnen. Men det här är det jag håller på med här. Men så är det ju blöter. Det här gör jag en sån här. Och jag känner att det är torrt. Ja. Och sen blöter jag med läppmunnen så här. Det kan vi konstatera att det är ju inte du som säger det, utan det är ju någonting med en helt annan dialekt än vad egentligen du, jag eller Johan har. Mer finns lite äldre och mer, och sen kan man undra varför säger den kannor. Nej, men det är det som jag tänker också. Jag står där uppe och varför skulle jag också säga kannor? Det har ingen relevans. Vi försöker det med keporna håller på. Nej. Eller hur? Nej. Och det jag vet ju, jag har ju själv suttit och jag gjorde en repris på det här för att jag tyckte det här var väldigt fascinerande just då, för att det är inte jag. Det är någonting annat som säger kannor i det här rummet tillsammans med en annan brytning. Mm. Och jag hade ju kunnat klippa bort dem, jag trodde det var jag. Ja. För då hade inte jag haft med det. Nej, men det var jag att du hade med det. Ja, precis. Jag har tittat väldigt mycket på min egen mun, hur den rör sig, hur jag ska kunna få ut och formulera, och det är inte jag. Och den brytningen som finns där, så är det mörkare och det är mer finsk brytning. Ja. Och vi är ju uppe i Norrland. Mm. Och det kan vara någon som hade en lite finsk talande person som har bott där. Jag har ingen aning. Exakt. Innan. Och intressant orden då, det där kan man ju forska med, vad vill de förmedla med det just där uppe? Ja, precis. Ordet kannor. Men superspännande, då har vi rätt ut det i alla fall, att det är ett EVP som spelas in, alltså ett elektroniskt röstfenomen. Mm. Det är inte någon av oss som är där i rummet, och sen kan man ju bara spekulera i varför säger just ordet kannor. Ja. Men intressant. Ja, men intressant. Jättebra spottat. Vi gör ju ofta så här att är det någonting som vi... Ja, är det någons mage? Ja, då tar vi bort det. Mm. Är det någon som säger någonting åt fel håll? Hör jag en röst och jag ser nackarna på allihopa, då brukar jag oftast ta bort det. Mm. För det kan inte jag säkerställa att det är någon som säger det framför oss. Precis. Men här står det, och det enda jag gör det är att, nu känner jag att jag tar läpparna igen, då brukar jag göra så här. Okej, så böter jag. Ja.
Åk inte till Norrland utan Lypsyl. Det vill säga bara. Jag börjar också fukta läpparna nu, fukta läpparna. Ja, precis. Okej, ska vi ha på lurarna eller kan vi ta bort dem? Jag tror det är ett klipp till kanske som har ljud. Om inte annars så tar vi av dem nu. Vi ser. Vi kollar kommentaren först. Yes. Då ser vi, då är det också en lång, det är Let's Go With The Sheeps 2828 som skriver då. På 4826 så flyr en orb, det flyger en orb förbi överst på skärmen. Okej, okay, vi kollar vad det är. 4826. Ska vi se här. Ta den. Jag tänker mig att det är här uppe. Här uppe kommer ni, där ser ni den. Ja, just det. Ja. Och det är det som är grejen. Det är starten till alltihop här egentligen. Och jag ska se om jag kan spåra tillbaka lite grann. Om ni har sett den utredningen eller inte sett den utredningen så ser ni också att det står en text där. Det händer otroliga saker med väskorna här. Det är som att vi har en, ska vi säga, en orb som manifesterar ovanför kameran. Jag kan spåra framåt lite sakta så kommer ni se den åka förbi här uppe. Där åker den. Där. Ser du där? Fram och tillbaka. Högst upp här. Jag ska lägga muspekaren också här uppe. Så titta här uppe. Nu har den passerat och den åker förbi här. Fram och tillbaka. Mm. Och om ni ser också så ser jag att det blinkar här nere. Och det här också så att vi har stålgrejer i varje hörn här. Och det här är ljuset som studsar fram och tillbaka i framesen. Stålskydd och skydda väskorna. Stålskydd, ja. Så det är ingenting som är paranormalt med det. Men det som händer sen är ju det som händer med väskorna här. Att det händer en massa grejer med, jag kan ta varann texten igen så jag kan läsa det. Jag rekommenderar att se utredningen så får ni se också vad som händer. Det händer något med den här kabeln, det kommer upp en kabel här, den här viks ner. Samtidigt som det här ljusfenomenet far. Så det är ju just det, återigen där, det är två saker som händer. Vi har det ljusfenomenet som påverkar sånt som ändå ligger där. Vi har ju testat den här väskan med hakarna här på kontoret och se vad skulle det kunna ske av en naturlig orsak, men vi har inte kunnat återskapa det där. Nej. Och det var ju så mycket saker som hände samtidigt. Och vi kan bara ta lite kort, många undrar säkert vad en orb är. Vi slänger oss ofta med uttrycket orb eller ljusfenomen. Och man ser det inom, om man tar det som en teori inom det paranormala och i den paranormala världen, så pratar man om att det är en första manifestation på att det som finns där vill manifestera sig och visa sig. Alltså om man tänker att det är olika stadier innan man blir en fullskalig gestalt, så är en orb ett av de första stadierna. Att det inte riktigt har kraft att kunna visa sig som en hel gestalt eller som en hel skepnad, utan visa sig då som en orb. Vissa pratar om att man kan se ansikten i den. Vissa känner igen att det är väldigt nära och kära som man kan se i de här orberna. Och de är väldigt runda och har en stark cellkärna. Det kan finnas olika färger, former. Men det som är intressant är att när det här fenomenet sker, när ljusfenomenet åker, att vi får märkliga saker som händer med väska som man fysiskt ser att någonting flyttar eller rör saker. Ja, och det är det som jag tycker är så intressant med just själva ljusfenomenen vi har. Det finns några klipp som vi har sett det med egna ögon eller känt dem med egna ögon. Det är några gamla klipp, så jag vet när du står i en stor så här, sal på slottet, så står du och ser att din blick bara följer någonting så här. Tony ser inte det, han står i bäckmörker, men han följer en känsla. Och då från övervaket då ser man också när ljusklotet passerar. Exakt när du tittar. Och det är inte ofta man ser dem med egna ögat, om man säger så. Vi brukar ibland se någonting rött som blinkar till eller blått som blinkar till, men inte så att man hinner följa det under en 5-6 sekunder. Det har inte hänt ännu. Nej. Ja, men intressant ändå, och just att det händer och att du observerar just det här ljusfenomenet uppe i bild. Ja. Det var mycket fokus på det som hände nedanför, ska vi säga också. Precis. Tack för den. Ska vi rulla vidare med nästa kommentar? Oj, det är du va? Då ska vi se, Necronomus. Okej, som sagt, 5433. Alltså, vad i helle är det där? Har aldrig sett något liknande innan. Tänkte först en insekt som flög och touchade. Men ser man efter en perfekt svart orb. Medan den kom från absolut ingenstans. Coolt. Och sen 54.31 så är ett vitt ljusfenomen på kameran i samma millisekund som vi slår över till 54.32. Tittar man frame by frame så dyker den svarta orben upp. Ja, den kommer från Johans skrev faktiskt, det var lite intressant. Gör en liten sväng och åker upp igen och touchar bältet. Tror knappast Johan har stora spyflugor i skrevet. Som dessutom tar sig ur byxorna med stängdylf. Så japp, detta är vad folk kallar paranormalt fenomen. Klara bevis via kameran. Nu kan ingen ifrågasätta att det inte finns någonting där ute längre. The evil crouch monster strikes again. Ja.
Jätteintressant kommentar och vi fick väldigt mycket kring den här. Ja. Vi tittar på det får vi se, ni som inte har sett. Mm. Och det vi ska fokusera på det är Johan Skrever uppe då. Men ja. Här står Johan, han filmar åt vårat håll. Det här är övervakningens vinkel som vi har. Och vi står här inne. Det kommer hända något med den här flärpen här uppe. Så titta, vi tittar på klippet och sen kör vi lite fram och tillbaka på det. Som ni såg. Nu tar jag tillbaka den. Nu blir det, ser du? Nu åker det. Dong. Och det här är ju helt, helt sjukt. Det finns flera saker som händer här. Vi har ett ljusfenomen som där blinkar till först, första gången. Mm. Sen kommer det här svarta som från ingenstans, men det kommer faktiskt, man ser lite grann av den innan. Om man säger, Johan har ju en liten väska vid, vid bältet så att säga, som hänger ner. Så den kommer som från sidan, in i bild, upp och faktiskt gör någonting fysiskt. Lyfter upp hela det här, flärpen till kamerariggen som hänger. Och då är ju frågan, vad är det där? Det är svart i bild. Ja. Vi har ett IR-ljus. Svart eller vitt brukar ofta ändra färg, men vi ser ju, våra väskor är ju svarta. Så att frågan är, om vi ska börja med, vad tror vi färgen är på det här som kommer och kan göra det här fysiska fenomenet? Nej, men det är så här. Oftast, om vi tittar på våra tröjor som vi har så är ju de också svarta. Vi blir vita. Är det här någonting vitt som blir svart? Mm. Det är ju jävligt knepigt och det här missade jag helt. Jag är mer fokuserad på vad vi står och pratar om här. Tänkte inte ens att titta åt det hållet när jag klippte det här. Så jag är superglad att ni fångar det här. Det är ju otroligt häftigt. Men vad det är, det kan jag inte svara. För det kan inte vara en humla som är där inne som flyger och träffar. Det hade vi märkt den här humlan för länge sedan. Precis. Vi kan säga att det här var ju inte på en sommar vi sprang. Det är fortfarande snö ute. Ja. Och visst, det kan ju finnas insekter inomhus här som växer till liv och värme och så. Men tittar man på hur den här rör sig, att vi har det här där ljuset innan, den blir svart och åker. Och sen lyfter upp med en som kraft tycker jag ändå. Det är ju inte lite, alltså den smäller ju till. Åker in och åker upp. Och vi har även tittat i andra vinkeln, för Johan står ju och filmar. Ja. Att det är ingenting som kommer in i bild. Nej. Utan det är någonting som man bara ser här på övervaket, vilket är super, super spännande. Och vad är det där? Jag vet inte. Och det här är första gången vi fångar något sånt där, så jag är inte den bleka större kan vara. Ni kan fortsätta spekulera och ge oss teorier vad det kan vara. Det är, så kanske vi kan komma fram till en gemensam lösning. Men just nu säger jag bara det där är någonting oförklarligt. Jag kan inte svara på vad det är. Nej. Och det hade varit enkelt om man hade sett att det var en insekt. Att ja, men här ser vi tydligt att det är en humla eller en fluga. Eller... Ja, men det behöver ju vara en ganska stor insekt. Ja. Och vad ska vi ha som referens till den där? Vi ska ta framåt här igen. I storlek. Ja. Alltså det är inte lite. Tittar man när man passerar ser du att det dyker upp någonting svart här nere också? Ja, en liten prick där. Där. Och så går vi till nästa frame. Försvinner det. Ja. Och så kommer den. Och blir väldigt synlig på benet sen då. Ser du? Där. Jag vet inte vad det är som. Nej, det är ju... Och det blir som ett släp också. Det kan ju ha att göra med kameran, att den släpar i just den här rörelsen. I och med att den går väldigt fort. Ja, det blir oftast blir det släpning i er. Ni ser att det finns en trail på den. Men om vi tar jämför den pluppen där med handtaget. Ja. Ni vet alla hur stort sånt här handtag. Så det är ju en ganska... Den ser ut som en hockeypuck kanske i storlek. Skulle jag vilja säga. Som en bordspelhockey. Ja, sån ja. Liten bordspelhockeypuck kanske. Ja, men typ något sånt. Ja. Men det är så mycket som händer här, för att det är ju så att det blinkar till, vi ser den svarta rörelsen, bältet åker upp. Ja. Nu tittar jag bara, för jag ska titta på sidan av soffan, där är en massa insekter så här, ja. I skalbaggar. Om man tittar på den här, du menar här nere, ja, exakt. På kudden jag pekar nu så är det ju skalbaggar. Och det. Ja, men, det är ju... men det är ju som sagt, i det här rummet är det mycket fysiska fenomen som händer och det som händer här är ju otroligt. Ja. Ja, verkligen. Vi säger tack till dig som... Eller tack till alla. Ja, det är många som... Men det började väl med den kommentaren. Ja. Och sen började vi titta på det och sa, men vad är det som hände här? Ja. Och vi började titta på det tillsammans och du sa, fast det där missade helt. För du var så helt inne i samtalet. Ja, absolut. Det som är tur, ska jag säga Niklas, det är att vi har ju oftast två vinklar att hoppa mellan. Jajamän. Det är att du valde den här vinkeln. Ja. Du hade lika väl kunnat vara på Johans kamera. Och då hade vi missat allt det här. Mm. Ni hade missat allt det här. Mm. Så att... Tack vare att vi låg på övervaket så fick vi väskorna. Yes. Och den här saken som flyger och tar Johans bälte. Då. Precis. Spännande. Tack för den.
Ska vi ta en till kommentar? Ja, vi tar en till. Då får du ta den här då. Paulina Larsson 8381. Är det bara jag? Vid 5950, 5951 så låter det som ett barn. Det är jättekonstigt, som en frekvens eller något som höjs. Jag var tvungen att pausa för jag fattar inte vad det var. Kan någon höra det? Grym utredning. Så tack så mycket för grym utredning. Jag tänker så här, då blir det väl lurad. Då tar vi och lyssnar och ser vad hon har fångat där. Ja. Det var ju sjukt när du sa det. Negativ. Vi bara prata om att det är någonting annat. Försökte, det är inget barn. Nej, vi försökte adressera det som att det vore ett barn, men det lyssnade inte. Det som är här inne med mig nej. Nu. Vi svarar 59. Jag tycker lyssna om det var något. Men... vi tar lite tid tillbaka. Här kan vi ta. Du kastar någonting här inne mot oss. Fick ju bussen här åka iväg. Det var ju sjukt när du sa det. Negativ. Vi bara prata om att det är någonting annat. Det är inget barn. Nej, vi försökte adressera det som att det vore ett barn, men det lyssnade inte. Det som är här inne med mig... Jag hör inte någonting. Nej, vi spelar lite längre också bara. Ja. Men jag hör inte någonting. Jag vet om ni hör någonting som tittar på det här, om det är något barn som kommer igenom. Precis, men det kan ju vara så också att man kan skriva ner tidskoden, man tror att det är ungefär där. Mm. Men det kanske är lite senare. Vi kan ju gå tillbaka till klippet igen. Om vi har kvar det klippet. Som vi tittade nyss på. Ja, precis. Så kommer det väl alldeles strax här. För det är svårt som sagt att säga. Vi ska se här i klippet igen då. Precis, och hon säger 59. Kan vi få kommentaren där en gång till? 59.50 till 50. Det är en sekund där. Ja, så och, vi tittar på den, tar vi bort den och så tar vi då... Om 9 sekunder drygt. Ja. Har vi inget det var ju sjukt när du sa det. Negativ. Vi bara prata om att det är någonting annat. Om det är en inandning från oss. Ja, det låter som en inandning. Ja, negativ. Vi bara prata om att det är någonting annat. Ja, det är en inandning. Det är en lite norrländsk inandning där, tror jag. Så det jag tänkte ju säga. Jag tror det är en inandning från oss. Vi bara prata om att det är någonting annat. Det är inget barn. Nej, vi försökte adressera det som att det vore ett barn, men det lyssnade inte. Det som är här... Där! Lyssna där. Det lyssnade inte. Det som är... Där har vi någonting. Ja, där är något litet. Kan det vara den hon menar? Där låter det som ett litet barn som säger någonting. Så jag spolar tillbaka lite grann till här. Ska se hur tid det blir. Det vore ett barn, men det lyssnade inte. Det är så... Ja, jag kan bara ekot också. Ja, ja den är lite trixig. Den var lite svår, men vi tittar igenom och vi tittar på den här också. Men det finns en annan sekvens som är ganska här i närheten. Ja. Vi kan ju titta på den sen, just den frekvensen. Och sekvensen menar jag. Ja. Vad vi hör. Då tar vi och lyssnar på den här då. I det där rummet. Där kommer det. Wow! Direkt! Det negativa. Okej. Okay. Tog över tröskeln allt. Där hörde det. Man hörde det när jag säger tog över tröskeln. Han var så här. Lyssna på det för nu då. Tog över tröskeln allt. Ja. Som ett litet så. Eller vad säger vi? Det är, nu hostar jag här, men jag kan tänka mig också att det är någon av oss. Okay. Jag är inte riktigt, riktigt säker, men jag tycker det låter som en liten flicka, någon som där. Ja. Det enda som är svårt när man gör det här, det är just att vi pratar samtidigt och vi lyssnar på det här. Ja. Alltså i utredningen och det händer i våra röster. Mm. Och att våra ansikten inte är i bild. Ja, precis. Mm. Okej. Okay. Tog över tröskeln allt. Ja, det kan vara. Tog över tröskeln. Alltså. Mm. Något litet där som kanske finns där. Ja, precis. Men det jag tänker också, när man går igenom alla de här klippen tillsammans med er och vi lyssnar på dem en gång till, så är det mycket sånt här jag måste ha i beaktning när jag klipper här också. Och nu är inte våra ansikten i bild. Vi har ju myggor på oss. Lutar vi framåt, kanske skägget skrapar. Mm. Det kan vara att vi sväljer. Vi är närmare micken, då låter lite grann. Så det är mycket sånt man får tänka på när man gör det här. Men jag är ju superglad att ni hittar det. Och jag är superglad att det blir en dialog kring det hela. Till slut så kanske det blir så att ni säger, men det är ju en röst. Medan jag tar det, nej men jag tror det är någon som sväljer. För det är inte säkert att jag har rätt. Nej. Det är kanske ni som har rätt. Precis. Mm. Ja, men det är spännande att få titta igenom de här kommentarerna. Och ibland så hittar vi någonting, ibland inte. Det är svårt att avgöra för att, det är som du säger, är vi inte i bild med ansiktena och vi har de här myggorna på så är det ju
väldigt svårt ibland att kunna avgöra om det är supertydligt. Ja, nej, precis. Vi har ju ett EVP i köket som ni alla, och den har jag hört, det är en kvinna som, det låter som att säga mitt namn här för mig. Och den är så tydlig, och vi är ju bara tre män där inne och det finns ingen kvinna där inne. Mm. Men den är i det här rummet. Och våra myggor tar upp den. Och det, jag vet inte vart den kommer ifrån, men det är ingenting som du och jag reagerar på i alla fall när vi är där. Och det är ofta så med EVP att det är, vi hör ju inte dem. Det är också så här att, ja men hör inte vad de säger. Nej, vi hör faktiskt inte det förrän vi kommer hem oftast. Och då har vi redan lämnat det för länge sedan och kan inte som ha den typen av kommunikation. Så att, men superspännande med de kommentarerna. Jag vet inte om vi hade någon mer kommentar. Vi ser om det dyker upp en kommentar, då har vi en kommentar till. Jag tror vi var klara där faktiskt. Jag tror vi har bett igenom de kommentarerna som fanns. Mm, ja. Superspännande som sagt. Tusen tack till er som har kommenterat. Fortsätt gärna det på alla kommande utredningar. Gå igenom, hittar ni någonting som vi har missat, så skriv en tidskod så kanske just du som vi tar med i det här avsnittet då. Precis, och vill ni se hela utredningen nu så vänta bara till slutet, så finns det en länk ni kan klicka på när det dyker upp, när det här är klart. Så är det bara att trycka på den så går ni in och titta på den. Ni kommer inte ångra er. Den är riktigt häftig. Mm. Säger tack för att ni har tittat på den här episoden. Och, ja, men vi är väl tillbaka som vanligt med ett nytt klipp om cirka en och en halv vecka. Då kör vi på det. Ja. Tack. Tack.